Så där, jag ska förklara att roten ur 13 ligger mellan 3 och 4. Och då är det så här att vi kan titta på 3. Och så tar jag talet 3 i kvadrat. Det är ju 9. Så roten ur 9, det måste vara 3. Och 4 gånger 4 är 16. Så roten ur 16 måste vara 4. Och roten ur 13 ligger ju här. Mellan roten ur 9 och roten ur 16. Och om roten ur 9 är 3 och roten ur 16 är 4. Så måste det här ligga mellan 3 och 4. Sådär. Så skulle jag resonera och förklara varför roten ur 13 måste vara någonstans mellan 13 och 14. Och vi kan se var någonstans vi hamnar. 3,6. Ja, det ligger mellan 3 och 4.